Följande klipp innehåller censurerat språk och kan vara olämpligt för barn. Du är härmed varnad. Hej allesammans! Roger här med en bordsrollspelsrecension. The Witch is Dead, eller Häxan är död, är ett tärningsbaserat bordsrollspel av Grant Howitt och publicerat av Rowan, Brook & Decard, ett företag i London som bland annat gjort spel som Goblin Quest. En fördel med Häxan är död är att all information står på ett A4-papper. Allt du nu behöver är penna, tärningar och personer att spela med. Här kommer en genomgång av pappret. Det var en gång en vacker och vis häxa som levde i en skog tillsammans med sina familjares. Och hennes liv var gott och lyckligt. Tills en häxjägare bröt sig in, släpade henne ut ur stugan och mördade henne. Men om du lyckas återlämna mördarens ögon inom en vecka kommer de tillbaka levande. Även om du inte lyckas med det förtjänar häxan sin hämnd. Du är ett sött skogsdjur och du har 4 egenskaper. Saker som står i parenteser är förslag på vad egenskaperna kan användas till. Förstånd kan användas till att interagera med människor och förstå dem. Våld används till exempel för att skrämma, dra eller putta, bära, bita, krafsa och så vidare. Slug kan användas för att smyga, stjäla eller gömma någonting. Och kvick, som avgör hur bra du kan springa, klättra eller undvika saker. Känner du dig äventyrlig kastar du en 10-sidig tärning. Eller så väljer du bara ett djur. I samband med det får du dina egenskapspoäng som du kan fylla i här borta. Här fyller spelaren i också andra saker om hens rollfigur och det finns lite plats för anteckningar om så önskas. Nästa del är att häxan har lärt dig en trollformel. Återigen, kasta samma sorts tärning igen. Eller välj en av följande trollformler. Osynlig hand, frammana ljus, tala människospråk, låsa eller öppna, respektive öppna eller stänga, skapa måltid, göra eld, plocka, städa och laga, växtkraft, distrahera eller förvirra. De här vardagstrollformlerna är inte så starka, men de har hjälpt dig i hushållet. När du vill göra något, kasta en T10 och lägg till den mest relevanta grundegenskapen. Spelledaren bestämmer om uppgiften är enkel, grundläggande, utmanande, svår eller nästan omöjlig att utföra. Och utifrån de kriterierna berättar hen vilken siffra du behöver för att lyckas. Om uppgiften är farlig får du ett farlig poäng om du misslyckas. Om du kastar lika med eller under den behövda siffran är du illa ute. Till exempel död, fast, vilse eller fången. Spelledarens karaktärer använder inte tärningar utan tvingar dig att kasta för dina färdigheter eller egenskaper. Kom ihåg, de flesta saker som är lätt för en människa är riktigt svåra för djur, såvida de inte fördelas i mindre steg. För du saknar tummar och det du kan om den mänskliga världen är saker som häxan har lärt dig. Du kan prata med andra djur som är av samma eller liknande art och du kan sänka din farlig nivå genom att lösa eller springa ifrån dina problem. Spelet börjar där spelledaren bestämmer, men den troligaste startpunkten är utanför häxans hus och att häxjägaren har återvänt till närmaste by. Här kan spelledaren välja 2 saker från första listan eller slumpa det genom att kasta tärning. På samma sätt kan spelledaren välja en punkt om hur häxjägaren är som person. Men den sista listan väljer eller slumpar spelledaren en oväntad sak som hen håller hemligt för spelarna. Resten som händer är knutet till spelsessionen. Det är upp till spelledaren om hen vill förbereda sig mer än det som står på pappret. Men en fördel med Häxan är död är att spelet kan spelas helt improviserat. Detta gör spelet användbart i olika scenarion, såsom att pröva tärningsbaserad bordsrollspel för en kväll, eller du behöver ett avbrott från en nuvarande kampanj, eller på grund av att spelare saknas och att de som är på plats vill köra något ändå, och så vidare. Vill du ha ett familjevänligare spel kan du hitta på något i stil med att någon har stulit ett föremål från häxan som är superviktigt för henne och att hon av någon anledning inte kan återhämta föremålet själv. Vem tjuven är och varför hen stulit föremålet, det är upp till dig att bestämma. Du behöver inte hålla dig till fantasy utan kan byta genre och varelser. Och om spelledaren inte visar sina papper kanske ingen ens kommer märka var inspirationen från ditt spel kommer ifrån. Jag rekommenderar det här spelet till spelledare som hållit i rollspel tidigare. Och om du vill så finns en översättning på svenska nere i beskrivningen. Om du spelat det här rollspelet och tyckte om det, överväg att stötta originaltillverkarna med en liten donation eller köpa en av deras produkter. Och om du tyckte om det här klippet, ge den tummen upp. Prenumerera för att få veta när framtida videor släpps och kommentera längre ner om du har något att säga. Tills vi ses igen, Roger över.
Roger ut.